Välkommen Torvald Olsson till White TV. Vi har träffats här i Värmland, i gamla hemtrakter till dig. Därför du har varit en mycket känd journalist på DN på 70-80-talet. Och du har upplevt väldigt spännande saker på Dagens Nyheter. Och vi är nyfikna att höra lite grann hur din historia på DN har varit. När började du på Dagens Nyheter? Den 15 februari 1964. Ja, vad hade du för anställning då? Då hade jag som både reporter och redigerare på sportredaktionen. Ja. Så dåvarande legendar, sportchefen Rudolf Eklöf. Ja. Han skrev då ett kontrakt med mig. Det var inte så vanligt som man gjorde med en som var bara 21 år. Yeah. Och jag kom från Värmland med minimalt mänskligt studie bakom mig. Yeah. Jag fick börja från scratch i alla avseenden. Yeah. Och jag är tacksam för framlidande Erik Eklöfs blinda tro på ynglingen från Arvika. Ja. Yeah. Och du var då i början mest sportjournalist? Ja, det var en kamp som passade mig. Det gällde att vara bäst på nyheter. Det gällde att rycka in vad det var nödvändigt. Och jag gick helt enkelt. 1966 då var jag 24 år. Och att då bli utsedd till en av tre ordinarie reporter på fotbolls-VM. Som avgjordes den gången i fotbollens vagga, England. Ja. Och jag fick lysande kritik, om jag ska vara ärlig. Och jag var så glad som en yngling kan bli. Grattis. När han stolt kom hem. Grattis, ja. Ja, sen har jag rullat på. 14 VM i ishockey täckte jag ju 100%. Och det ena efter det andra. Jag, hela tiden ville jag bli en typ YOLO. Ja. Det vill säga en stringent reporter. Ja. Och krönikör. Ja. Just krönikör med hjärta, med smala fingrars osynlighet. Att få fram känslorna som Jolo fick när han var som bäst. Ja. Och även då Bang. Hon var ju bara bong, bing, bang, tyckte jag. Hon log med ansiktet, tog ett blås. Och så var hon ute mitt i krigen. Hur länge var du sen sportreporter? För du gjorde sen andra saker också. Jo då, jag körde med gasen i botten till 1978. Då var det VM i fotboll i Argentina. Mm. Och jag kom ur del, jag var nyskiljast då. Och helt fokus med att det var en katastrof. Och att alla gjorde sitt för att se att även jag hade en liter juice oblandad. Så blev det gärna till att han tog en rättare på morgonsidan. Jag har aldrig behövt ha någon rättare i hela mitt liv för någonting. Jag haft saker och ting under dess rätta kontroll. Ja. Och sen när jag kom hem från Argentina förstod jag att det var ingen idé att fortsätta med samarbete med sportjournalister som bara tänkte på ett kryss två och ägnade sig mer åt idrotten och den hemska sideffekt som då fanns i Argentina. Ja. Man hade mördat hur många tusen som helst. Ja, det var fruktansvärt. Ja, och var inledande fullproppad ambassad, svenska ambassaden, bjöd på drinkar och allt från choklad till oxfilé. Så knackade jag i laset när det var som mest pålande och jag sa att jag accepterar inte den här sittningen.
att ni sitter och låter er befrias från plikten att ställa frågan som ni ska få nu. Du, herr ambassadör med fru. Var finns Dagmar Hagelin? Ja. 17 år och en och en halv månad. Med en pappa som virrar omkring och har tappat kontrollen. Och där vi i Sverige, inte minst bland sportjournalister, helt enkelt blundar tills allt bara förlöper. Och hon är väl aldrig befunnen där ute i havsvågorna. Där man sjunger eviga sånger bland kvinnorna i de vita sjalarna på Femte avenyn i Buenos Aires. Den scenen glömmer jag aldrig. Jag visade så enbart ut från bjudningspartiet och så var det med den saken. Sen fick ingen entré till mitt rum på Hotel Palacio. Mm-hmm. Hemkommen var det bara tyst. Det var ingen som verkade, jag höll mig vånad. Jag gick och sa hej, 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 hej. Inte ett ljud. Jag gick ut. Jag låste dörren till mitt rum. Och jag sa att aldrig jag vill ha de sakerna där inne. Utan kastade dem. Och ingen annan ska ha dem heller. Och sen gick jag in. Och fick nyckeln till ett rum. Och mycket anspråkslöst. Med en gammal skrivmaskin. Som jag genast tidigt med. Och det var jag då på allmänna till 1987. Ja. Och aldrig haft så medgång och goda kamrater som på allmänna avdelningen. Ja. Men man ska aldrig säga aldrig. Och efter diverse arbete, jag till och med representerade direktionen på slutet. Ja. Gavs nya möjligheter om jag nu ville, men jag ville inte. Jag lämnade en lapp till verkställande direktören Hans Tingman. Kära Hans, du har inte ett ont gjort mot mig och det är mina, men nu vill jag inte längre vara här. Tack för det som varit och skicka hem sakerna inom en vecka. Och jag behöver ingen ersättning för den sista månaden, för jag har inte varit med riktigt i det här ryktesspridningen som alltid har präglat en del av dem som jag tyvärr tvingats leva mer eller mindre med. Ja. Och sen fortsatte du framgångsrik i fastighetsbranschen 1988. Men det är inte så intressant för de flesta. De flesta vill ju höra lite mer hur du har haft det på Dagens Nyheter. Och du kom ju upp in i ledningsgruppen också, kan man säga. Ja, men det, då hade jag redan en del fastigheter som helt inom ramen naturligtvis för god sales presentation. Mm. Och det jag gjorde många kaffe med dopp till hyresgäster som var fullständigt misslyckade när ägarna misskötte sin status. Mm. Jag hade alltså en social patos liknande kärna i allt jag gjorde. Mm. Men fastighetssvängen dog ju i samma ögonblick som Bengt Dennis, som senare blev chefredaktör på Dagens Nyheter. Han var också då riksbankschef efteråt. Ja. Efteråt. Mm. Och det var helt fantastiskt vilken makt han hade, den mannen. Ja. Jag bifogar här hans utlåtande om mig som journalist och person. Håll till god då. Och det var positivt vad han skrev om det? Ja, det var positivt. Han måste väl ha läst de
hemska ord som psykiatern Lindberg på Stockholms söder. En legend bland missbrukare med mera i Stockholm. Ja. Jag kände över hela världen. Han avslöjade för mig att alla ledare på Dagens Nyheter hade tillgång till en mapp där beskrivningar som inte bör visas utåt fanns i riklig mått. Och att åsiktsregistrera kan låta hårt, men naturligtvis är det det handlar om ytterst. Ja. Och nu undrar jag, vilka borde jag ha tagit för tidigare, men jag har inte orkat av olika anledningar. Och det är så här. Har man ifrån Herbert Tingstens dagar, kanske ännu längre bak, haft mappar i kassaskåpet på chefredaktörens rum? Har han haft där mer eller mindre vämjeliga, nedgörande kritik mot människor som kanske inte mår bra? Hur är det med Bengt Dennis? Är hans beröm till mig värt något? När man nu vet att han kanske också lät saken bero. Hans-Ingmar Jonsson visste definitivt om Lindbergs brev angående min person, som han ansåg var i linje med många av hans övriga kunder. Jag ska återkomma till det. Ja. Den här Lindberg var på något sätt någon huspsykiatriker? Så kan man säga, ja. Men han visste också, Lindberg, att han inte skulle låta någon utomhus som kunde skvallra till övriga media. Det var mycket noga med det. Och Kristina Götterström måste må illa om hon inte visste om vad hon nu vet. Och hur är det med dagens ledare på Dagens Nyheter? Har man skrotat registreringen av medarbetare som är känsliga för granskning? Frågetecken, frågetecken, frågetecken. Ja. Och du, Peter, som inte är långt ifrån vassa pennor, när talar du rakt på sak i TV om hur det ligger till med den här saken? Ja, helt klart. Och har du själv sett några papper angående dig som var i de här mapparna? Ja, ja, men det är ett uttryck på alla som var gångbart. En farlig alkoholist är inte farligare än en mopedist som kör alldeles för fort. Mm-hmm. Det finns många som har haft synpunkter, sa Lindberg en gång, på mina insatser. Men mitt mål är att hjälpa alla framåt. Lindberg hade ingen respekt för chefandet på Dagens Nyheter. Den saken är klar. Ja. Själv fick jag goda vitsord och jag fick gott stöd när jag kom hem från Buenos Aires och dramat med Dagmar Hagelin. Men jag undrar om
vi någonsin får alla frågetecken utraderade. Ja. Du berättade någonting om också att hur ni hanterade uppgifter om Olof Palme på DN. Ja, det var så här. Jag låg mycket ofta och konkurrerade om det så kallade vänsterkrysset. Det vill säga på första sidan, längst upp till vänster. Där kom den stora nyheten. Och jag hade nöjet, men ingen glädje av det, att jaga ut Ove Rainer från Svenska ishockeyförbundet. Det berodde på att han avstängde tvillingarna Christer och Tommy Abrahamsson på ett år och skammade deras hela tillvaro hos fattiga, gråtande föräldrar i Falun. Jag var själv där, utrop. Och så kan man säga så här. Han sa till ett pressuppbåd: varför jag stänger av de där tvillingarna? Jo, det är nog bäst för dem själva att jag inget säger. Ridå. Det var den värsta avsågning av kärlek till två spelare som har offrat mer än de flesta inom idrottsvärlden. Senare har jag bara fått en enda liten krystad förklaring till avstängningen Ove Rainer. Christer skulle ha tagit loss en papperskoj när de gick ut till en stormatch mot Finland i VM ishockey och kissade i den här papperskorgen. Det är vad jag har fått. Ska man försöka dräpa i alla fall två riktiga idrottsmän på det viset? Nej. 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 Nu var det så att Ove Rainer blev justitieminister. Mm. I princip i samma veva som allt det andra. Och Olof Palme fick reda på att Ove Rainer minsann inte hade rent mjöl i påsen. Han hade tagit ett arv från sin farbror Karl Rainer, bosatt både i Schweiz och på Östermalm i Stockholm. Ja. Nu följdes inte bättre än att han gjorde som ordförande i Nordbanken ett avdrag på 15 miljoner. Oj. Och arvsskatten blev även närmast noll. Det här fick Ove Rainer reda på, förlåt mig. Det här fick Olof Palme självklart på sitt bord. Och domen var hård inför oss alla journalister som packades i regeringskansliet. Så var saken inget att diskutera om. Ove Rainer får sluta redan idag. Varför får ni läsa i mina promemorior? Palme såg splittrad ut. Nu var det så att det var inte långt till mordet på Palme. Ove Rainer tog även i detta skede mod till sig och ringde faktiskt mig och sa att nu skulle jag kunna lita på en intervju som inte var av denna världen. Kristina Götterström blockade vänsterkrysset där uppe till vänster, var alldeles till sig, och Sven-Erik Sjöberg, Sveriges bästa fotograf genom tiderna när det gäller media. Vi kom upp till våningen på Östermalm. Allt var blockat och klart. DN kokade.
just som han skulle öppna munnen och säga vad det var för sak han hade att andraga gentemot Olof Palme som skulle göra bilden av denne något förnyad. Tre punkter. Jag orkar inte. Utrop. Och Breiner såg förskräckt ut. Likvit i ansiktet. Jag tackade för mig. Och de bilder som Sven-Erik Sjöberg hade fått var lysande. Men vet ni vad som hände? Kristina Götterström tog bort alltihop. Det ligger fortfarande i min ego. Och sen en vacker dag belysas. För det finns en sanning som vi alla behöver få reda på. Ja. Men Ove Rainer sa inget vid det tillfället. Sa han någonting vid ett annat tillfälle? Nej. Det var det jag skulle säga det. Vad visste han? Jag vet en sak, jag vet saker om Olof Palme som den inte skulle vara så glad att få penetrerad. Sådan. Tror du vem som har hotat Ove Rainer då? Att han blev så blek? Ja, någonting måste. Han ställde upp här nu och skulle visa att han minns han var en hedersman. Men det som blev mitt facit var en intervju, en så kallad roundup med hans, när han föddes och när han, likgiltig intervju tycker jag själv, men den kom in. Nej, jag tänker efter, den inte den heller är publicerad. Ja. Och det går ändå att säga att någonting är mindre värt när det är en sån enorm historia som Palmemordet. Ja. Ja. Jag vill påpeka att jag har ringt ett par tre gånger under årens lopp till fru Rainer. Hon vill inte ställa upp och säga någonting. Så är det. Det får man respektera. Ja, ja. Har du själv träffat Olof Palme någon gång? Ja. Han var djurgårdare. Det är jag också. Men det är inte bara för det. På olika träffar så jag kände mig väldigt hemma med till han respekterade även en man som endast har folkskola i botten. Vet du någonting närmare om Olof Palmes inblandning i bordellhärvan? Ja, han var ingen, det var ingen utmejslad taktiker. Han var säkert lite för slarvig där, han hade mycket att göra och det blev inte som Lennart Geijers, alltså den justitieminister som kavlade upp armarna så fort han såg en ung tjej. Och Palme var inte helt olik varandra. Men Palme hade patos. Han hade en ren fighterinstinkt mot sådana som är missbrukande krafter, de fattiga aldrig får. Sen berättade du någonting om att ledningen i Dagens Nyheter hade tagit kontakt med Styrelsen för psykologiskt försvar. Nej, det var ingenting man pratade om till vardags. Utan det var man kan säga att du blir inte chef på Dagens Nyheter eller Aftonbladet
i de dagar då jag arbetade där. Utan att man vet vad du hör hemma politiskt. Men du var väl någon representant för styrelsen för psykologiskt försvar på något sätt med i DN-ledningen? Absolut. Det var inga rågångar där inte. Vad hette det? De var i makten. Men det vill jag inte säga nu, för jag tror att det är bra om det här nu rullas upp. Med att man bokförde medarbetarnas status. Och alltså, styrelsen för psykologiskt försvar hade också sina mappar om journalisterna. Ja, det är klart att de visste ju mycket mer om det var ju som att jobba på nästan på en ska jag säga. Och jag tror att vi ska ta och titta närmare på en dossier som jag har förfogat över. Och letar efter även nu. Men det allra värsta som jag kan se är att man registrerar svagheter av alla de sorter hos medarbetare som tvingades att acceptera ett sådant enormt svek och övertramp från chefer som borde vetat bättre och varit lite mera mogna att fightas uppriktigt för en för mer öppenhet. Ja, självklart. Alltså jag har lagt upp vid en bred. Men den chansen vill tydligen ingen ta. Och nu vill vi veta varifrån Tingstens dagar det här började. Eller frågetecken. Ja. Du pratar om en dossier som om dig själv som styrelsen för psykologiskt försvar hade. Kan du säga mer om den dossier, vad som fanns i den? Nej, det är väl med bara att mer i tvehågset. I och med att jag vandrade över till andra domäner. Och det var därför jag slutade 87. Jag vill inte vara på stället där man inte drog upp de här sakerna här nu. Sitta i direktionen osmord skulle aldrig ha passat mig. Nu råkar jag illa ut i diverse affärer ändå. Men jag anser fortfarande att genom att gå igenom saker och ting och presentera dem i äkthetens ljus så är det med en miljon gånger att få upprättelse till sportchef i Dagens Nyheter. Det var mitt drömmål att bli sportchef. Men som konkurrenterna spelade ut alla tänkbara och otänkbara vapen, inklusive skvaller hem till min fru om otrohet med mera. Mm-hmm. Ingenting fanns av elände och svek mot sanningen. Jag älskade min familj och jag gör det än idag. Och jag kommer aldrig göra något annat. Det vet alla som känner mig. Men ingen ställde upp till tron på det bästa.
Så var det. Skrev du också på ett avtal med styrelsen för psykologiskt försvar? Nej. Det gjorde jag inte. Jag gjorde det utan vet om vad det betydde. Det var ganska svårt att begripa varför. För att det Dimberg sa till mig att de har kartlagt, så nu är du även du med här, sa Dimberg. Mm-hmm. Var Dimberg med i styrelsen för psykologiskt försvar som psykiatriker? Det vet jag inte. Han var med överallt där jag kunde. Han var en auktoritet. Märklig person. Märklig person. Han styrde egentligen DN, vad säger jag. Han är hård. Du kan inte ha en arbetsplats där folk sitter och betjänar skvaller och förtal. Nej. Men sanningen kommer alltid fram förr eller senare. Och jag är glad nu att jag öppnar dörren till att vi får höra vad Peter och kompani har att säga om dagens arkiv. Ja, ja. Vet du om några andra DN-journalister har skrivit på ett avtal med styrelsen för psykologiskt försvar? Nej, men vi uppmanar dem ju här i det här Rapsodin. Hemska grejer vi redan har kommit på. Du vet att jag själv fick ju lida en hel del för att du tar språnget från sportdomänerna. Och allt kommer fram så småningom. Ja. Så är det. För det var väl någon kvinna som satt direkt in i DNs ledning som hade kommit från psykförsvaret? Men det var ingen var. Det var så också att det fanns en person, Ingrid Norr, fröken Norr. Hon hade till uppgift att mäta och kontrollera vem som skrev vad varje dag i tidningen. Och registrera allt som gjordes. Då kunde man också komma på någon som mådde så dåligt att han eller hon orkade inte göra något jobb på en tid. Och då ringde klockan hos fröken Norr, som dock inför mig betygade att hon inte hade drabbat någon och att det är bäst om inte folk får reda på att jag har suttit och registrerat dem år efter år efter år efter år. Ja, ja. Och det säger allt om hur det är på en arbetsplats och man måste ha sådana krafter. Och lugnt håller smila medan hörnrummet där nere öppnades och slöts. Och sällan fick vi vanliga journalister vara med och prata på fria platser. Ja. Och hon registrerar också det som inte publicerades. Alla som skrev någonting på DN fick så att säga en säkerhetskopia hos henne. Ja, att de hade gjort rätt för sig. Eller de kanske inte hade en artikel på flera månader. De var väl de nära sammanbrott. Bara de tänkte på vad som kom fram. För att det inte var, det var inget. Och de satt ofta ensamma på sina rum. Lätt att lokalisera. Det var som en gråt som aldrig stannade. Upplevde du att det pågick någon slags styrning av vad ni skulle publicera och vad ni inte skulle publicera? Nej, men det skötte de ju här som hade kontrollen över medarbetarna. Varför skulle de fråga oss? Sitta med vem som styr och ställer nu på DN. Han får börja med att ställa sitt eget. Han har värvt arkivet från, eller har det här registreringen av oss som arbetade där eller borta. Då ska de inte ljuga. Säg som det är.
Och jag är övertygad om att det blir en ganska stor sensation när många så kallade toppar får se att det inte varit särskilt populära ens när de trodde att det var bara stjärnglansen inför pomp och ståt. Har du upplevt att ägarna, alltså Bonnier-familjen, har lagt sig i vad som ska publiceras och inte? Nej, det har de inte gjort, för det behöver de inte göra. Och de har bara sidan 39, redaktör Larsson. Man kan så att säga med teknikens hjälp nu plocka fram vem som helst nu i årens alla lopp. Tänk en som är stolt över sitt arbete i Dagens Nyheter. Och det kan gälla även andra tidningar när nu båden kommer i rullning. Har Bonnier-familjen lagt sig i personalpolitiken, vem som blir anställd och inte? Det borde de göra, men de gör det inte öppet. Det är bara att läsa början på alla sagorna om Bonniers. Ser vi att man har en otrolig förmåga att säga noll, men mena tvärtom. För man vill inte att tycker inte folk har med den här saken att göra när man köpt ut. När man köpt ut Dagens Nyheter från börsen efter att ha sålt ut den till börsen. Vad vill man göra härnäst? Det är ett stort frågetecken. Och hänger gamla synder kvar? Det är lika viktigt att berätta om vad man sysslar med idag som då. Har du själv träffat någon från Bonnier-familjen personligen någon gång? Ja, bara. Ja, jag har kommit nära direktionen. Så allmänt tydligt folk. Tjänar bra med pengar. Håller kontrollen över styrelserna. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Inte särskilt charmiga. Har det hänt för dig någon gång att du ville publicera något och någon inom hierarkin? Jag ville publicera det Ove Rainer hade kvar i skallen när han dog. Men det fick du inte? Det fick jag inte, men det är inte för sent. Döden kan ibland vakna till och ruska på sig. Ja. Och det var då Kristina Hjortaström som stoppade det? Ja. Mm. Jag förstår det mer och mer att jag låg trött i en låda bakom mig där på tredje våningen. Men den ska jag ta fram. Vad var ditt största scoop som du hade som DN-journalist? Ja, en tidning när jag var 12 år bara. Jag var yngsta bara. Jag avslöjade att AIK hade köpt över Torgrip, stora stjärnan i Degerfors, och betalade svart. Det blev ett herrans liv, och Henning Sjöström var AIKs advokat, och han rusade runt halva femte våningen för att få tag i mig. Och han verkade bära på hatet länge, men sen till slut skrattade även herr Sjöström. Men det var hårda bud då när Torgrip var så ärlig mot mig, så han tänkte fram och sa jag fick 115 000 under överbordet för vändningen, ta reda på, jag vet ingenting om sånt. Nej, men det är ett skop bara. Och sen hade jag ett skop till som var svårt att gå förbi. Det var så att Djurgården och Göteborg, det var en stor match utan like. Och där nere i Pullevi så åkte Gösta Knivsta Sandberg, herr Djurgården himself, på en praktfull utvisning sedan han sparkade ner
en göteborgare. Han skulle avstängas för lång tid och Djurgårdens supportrar var i uppror. Överklagande skedde. Han blev tyst. Jag besökte då ordföranden för Riksidrottsnämnden. Och han öppnar dörren och säger: ja, det gick ju bra det. Tack, sa jag. Vände tillbaka och kom precis i en andra snedning. Knivste Sandberg friad. Första i svensk idrottshistoria där sanningen fick fritt utlopp. Och då dansade djurgårdarna runt stadion. Och du var med Whiskey on the Rocks händelsen också, den sovjetiska ubåten i Karlskrona. Ja, jag var på reportage och gjorde en resa med vår finansminister Fält. Och just när jag skulle åka planera hemresan med honom så sa han att det 1937, det är en spionubåt i Karlskronahamn. Så det blev det av en tillfällighet. Så jag var först där. Du var först till och med? Ja. Sen åkte jag ut på ubåt. Resa. Det var en upplevelse faktiskt, var ute en halv dag. Ja, du var med på en svensk ubåt? Ja, vi gjorde elektropitalation. Ja. Vi gjorde alltså en öppning efter hur det sen måste ha gjort. Men dock nyttert. Mm. Och visste ni då att ryssarna hade kärnvapen i sina stridsspetsar ombord? Jo, visst. Det skulle vara fel om de inte hade det. Men ni publicerade inte det, va? Nej, det var en röra en tid där sedan. Jag slapp hålla på med den här världen. Men sådana här stickspår i olika riktningar som till exempel Ove Rainer-fallet. Det är mycket bra läsning och skulle inte nonchaleras som en del gör det till. Idag har vi ju förmodligen en rörigare marknad genom att det är så mycket enklare att göra lockande rubriker, men vad står det i dem och under alla under. Jag tror det blir bara bättre. Nu ska vi se om de tyngsta maskinerna med Dennis och kompani och Göteström och om de pallar för att slita bort täcket och hålla fram registreringarna av egna medarbetare. Ja. Har du ruvat på andra hemligheter under alla år som du gärna vill öppna dig för? Ja, jag har så många. Ingen svensk journalist kan ha så många fler än jag. Men det här tycker jag var en direkt. Ja. Då kanske vi tar det en annan gång. Ja, det är det. Då tackar jag så mycket, Torvald Olsson. Det var jättespännande att få lyssna på dig och viktig svensk idrotts- och presshistoria. Ja. Jag vet att jag inte har skrutit för mycket, men jag har varit bärare av fakta som min viktigaste rutin. Ja. Ja. Tack. Tack, med trevligt att möta. Detsamma. Nya krafter. Tack.